Superförvandlingen börjar om 3, 2, 1. Vad ska jag bli? Vad är det för någonting? Hur blir man en alien, Lena? Ja, vad vi har gjort på dig är kanske lite svårt. Nu har vi använt en bald cap, heter det här. Mm. Flintskalle alltså. Bara för att ta bort, för att ta bort allt ditt hår. Ja. Och så passar vi på att sätta upp ditt hår i en tofs här så att du fick en liten annan form på huvudet. Om man sjukt inte har, coolt tycker jag. Om man inte har en bald cap skulle man ju faktiskt kunna använda en badmössa. Ja! Det kan man göra. Men man kan ju också ha sitt hår ner. Ja, det kan man. Jag ser här lite på dina inspirationsbilder. Mm. Mm. Här är ju faktiskt en som bara har sitt vanliga hår. Och så bara sminkat sig i ansiktet. Och det är ju, ser ju jätte-alien-avatarigt ut. Men och sen kan man ju också sätta håret slätt och kanske göra så här lite blött. Lite wet look. Ja. Det kan man göra. Men sen är det lite så här, hur ser en alien egentligen ut? Känner jag. Ja, man har ingen aning. Vem det är ju en tolkning. Är det någon som har sett en alien? Nej. Sen måste man ju inte använda, nu har vi använt vax och speciellt just linserna blir ju väldigt tydligt på dig. Jag har ju vita får linser, kolla in dem. Det är spacet. Det är spacet. Mm. Men man kan, vi har ju också bara målat. Man kan ju bara sminka. De här har ju inte några linser, de här bilderna. Här har man sminkat lite häftigt istället. Mm. Okej, nu sammanfattar vi. Tre saker som gör att man blir en alien. Fantasi, för att en alien kan se ut hur som helst. Precis hur som helst. Mm. En helt annan ansiktsfärg tycker jag man ska ta. Till exempel grön. Helt. Verkligen fylla ut för att man verkligen inte längre ska vara människa. Ja, precis. Mm. Och tålamod, för det tar tid. Jag har haft tålamod idag kan jag säga. Det har Lena också haft. Det tar tid att bli någonting helt annat. Ja. Så kämpa på och lycka till.